Kanske undrar över hur man sköter hygienen på berget. Man tar ett litet tält, 20 liter vatten och ett stort kök. Och så kokar man upp vattnet så man fixar en bastu. Toppen. Nu ska jag ut och bada. Blunda. Det såg rysligt kallt ut tycker jag. Men Äventyr i tvåan kommer klockan 22.25 och handlar om tre stycken svenskar i en expedition på väg mot en 8000 meter hög topp i Himalaya. Och lägg till detta programmet i rampljuset som innehåller bland annat ett porträtt av den engelske framgångsrike författaren Willie Russell, och ni har så att säga TV2-kvällen som i ett nötskal. Och nu närmast amerikansk långfilm här i tvåan. Allmänheten vill inte ha dem. Skolledningen vill definitivt inte ha dem. Och ändå tar landets samlade knäppskallar och individualister varann i hand och styr stegen mot polisskolan.